Låt oss bedja. Herre Gud, himmelske Fader, vi tackar dig för att du har låtit din son bli människa. Vi tackar dig för ljuset som strålar från hans krubba och fyller världen. Låt oss få vandra i det ljuset och glädjas åt din kärlek. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Hör Herrens ord i julens gammaltestamentliga läsning, så skriver profeten Jesaja. Natten skall vika där ångest nu råder. Det folk som vandrar i mörkret ser ett stort ljus. Över dem som bor i mörkrets land strålar ljuset fram. Du låter jublet stiga. Du gör glädjen stor. De gläds inför dig som man gläds vid skörden, som man jublar när bytet fördelas. Oket som tyngde dem, stången på deras axlar, förtryckarens piska bryter du sönder, som den dag då Midjan besegrades. Stöven som vars i striden och manteln som fläckats av blod, allt detta skall förbrännas, förtäras av eld. Ty ett barn har fötts, en son är oss given. Väldet är lagt på hans axlar, och detta är hans namn. Allvis härskare, gudomlig hjälte, evig fader, fredsfurste. Väldet skall bli stort, fredens välsignelser utan gräns för Davids tron och hans rike. Det skall befästas och hållas vid makt med rätt och rättfärdighet, nu och för evigt. Herren Sebaots lidelse skall göra detta. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
upplyft ditt hjärta till Gud och hör julens heliga evangelium. Så skriver Sankt Lukas. Vid den tiden utfärdade kejsar Augustus en förordning om att hela världen skulle skattskrivas. Det var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius var ståthållare i Syrien. Alla gick då för att skattskriva sig, var och en till sin stad. Och Josef, som genom sin härkomst hörde till Davids hus, begav sig från Nazaret i Galileen upp till Judeen, till Davids stad Betlehem, för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade, som väntade sitt barn. Medan de befann sig där var tiden inne för henne att föda, och hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och lade honom i en krubba, eftersom det inte fanns plats för dem inne i härbärget. I samma trakt låg några herdar ute och vaktade sin jord om natten. Då stod Herrens ängel framför dem, och Herrens härlighet lyste omkring dem, och de greps av stor förfäran. Men ängeln sade till dem: var inte rädda, jag bär bud till er om en stor glädje, en glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Och detta är tecknet för er. Ni skall finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba. Och plötsligt var där tillsammans med ängeln en stor himmelsk här som prisade Gud. Ära i höjden åt Gud och på jorden fred åt dem han har utvalt. När änglarna hade farit ifrån dem upp till himlen sade herdarna till varandra: låt oss gå till Betlehem, in till Betlehem, och se det som har hänt och som Herren har låtit oss veta. De skyndade iväg och fann Maria och Josef och det nyfödda barnet som låg i krubban. När de hade sett det berättade de vad som hade sagts till dem om detta barn. Alla som hörde det häpnade över vad herdarna sade. Maria tog allt detta till sitt hjärta och begrundade det. Och herdarna vände tillbaka och prisade och lovade Gud för vad de hade fått höra och se. Allt var så som det hade sagts dem. Så lyder det heliga julevangeliet. Lovad vare du, Kristus. Thank you.
När jag var liten så promenerade jag rätt så ofta på vintern i skog och mark. Och allra härligast var det då när det var mycket snö. Och snön var så hård på ytan att man kunde gå på snön och vandra vart man ville och springa fritt. Ofta var det på så sätt, på en sen kväll när det var kallt och månen lyste så starkt att man kunde hitta fram utan annat ljus. Jag tänkte att Betlehemsstjärnan var som månen. Man kunde följa den i natten och den syntes även på dagen. Men ännu mer fascinerad var jag av den himmelska Herren som från öppen himmel förkunnar glädje och befrielse. Just när det är allra mörkast, när man gick på vinterkvällen i skogen, kunde man hitta vägen genom att titta uppåt och se en bit av himmelen. Jag tänkte att det måste ha varit enormt för herdarna att plötsligt uppleva himmelens ljus mitt i mörkret. Julen är utan tvekan ljusets fest mitt i mörkret. Denna jul känns annorlunda på grund av pandemin och händelserna i vår omvärld, krig och människor på flykt. Men julevangeliet är just glädjebud till dem som befinner sig i periferin, i underläge och är utsatta. Gud bryr sig och hjälper också oss att bry oss om andra. Vi behöver freden, tryggheten och ljuset. Vi behöver kärleken, förlåtelsen och närheten. Vi behöver hopp och framtidstro. Mod att inte lamslås av för mycket av allting. Vi behöver tillit och tro. Vi behöver Gud. Välkommen till oss, du julens sanna ljus. Välkommen till oss, Gud. Låt oss bedja. Dig, Herre Jesus Kristus, vare evigt lov
för att du som var rik blev fattig för vår skull, så att vi skulle bli rika. Vi tackar dig för att du, som är alla herrars herre, har blivit vår broder, så att vi med dig skulle bli Guds barn. Låt dig nu också födas i våra hjärtan och ge oss det rätta barnasinnet. Du återsken av Faderns härlighet, förnya oss efter din heliga bild. Du store fridsfurste, ge oss din frid och bevara oss i ditt rike, så att vi i din härlighet evigt kan prisa och lova dig. Amen. Och vi fortsätter och ber tillsammans. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn, tillkomme ditt rike. Ske din vilja så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Tack emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.